Okej, välkommen tillbaka. Det här är Nika och Grian. Olika bråk men lika stor andel, heter det. Det här är fusklappen som vi har här. Det betyder att vi har en hel som vi ser här. Delar man i två så har man en halv. Delar man i fyra så har man en fjärdedel. Men två av dessa, två fjärdedelar, är lika stor som en halv. Så kan man säga så här. En halv. Om man vill ha den till fyra, så kan man göra det genom att multiplicera en med två. Och sen två med två. Så får man fyra. Två fjärdedelar, förlåt. Sen ser ni här också att den här gröna här, det har jag gått igenom. Det här gröna är lika stor som den där. Så om jag har fortfarande en halv, vill jag göra den till fyra, så multiplicerar jag den med två. En halv multiplicerar med två och två. Vill jag ha sex, så multiplicerar jag en halv med tre istället. Så tre stycken, en sjättedel, är lika stor som en halv. Sen går vi igen, ända hit, en åttondel. Så om jag multiplicerar en halv med fyra, både täljaren och nämnaren, så får jag fyra åttondel, fyra stycken sådana. Och fem stycken sådana, och sex stycken sådana. Som du ser där. Sådana jämna tal är lite lättare att ta hand om. Men om du kan se här nu. Om jag tittar på en tredjedel där. Jag gör så här. Och två stycken sådana. En sjättedel. Så en tredjedel. Men jag vill ha sex där. Så en tredjedel. Jag vill ha sex. Så multiplicerar jag både nämnaren och täljaren med två. Så har jag två stycken sådana. Går jag här i 15 kanske? Här. 1, 2, 3, 4, 5. Så har jag en tredjedel. Om jag multiplicerar en tredjedel med 5 så får jag 15. Så tar jag också med täljaren. Så har jag 5 femtondelar. Alltså 1, 2, 3, 4, 5 som vi har gjort. Så de är olika. Olika bråk, men lika stor andel är det. Som du kan se här nu, en tredjedel kan jag förlänga till två. Sjättedelar, om jag multiplicerar med två, kan jag tre. Niondelar, om jag multiplicerar med tre. Om jag multiplicerar med fyra, så fyra. Fyra tolftedelar. Du förstår tanken. Om fem, fem. Femtondelar. Så det här heter förlängning. Genom att multiplicera täljaren och nämnaren med samma tal så får vi förlängning. Men ibland, till exempel 6 tolftedelar, vill jag göra den till enklaste form. Så förkortar jag det istället. Hur förkortar jag det? Så letar jag efter ett tal som är, jag kan dividera till båda nämnaren och täljaren. Om det är jämna tal, jag kan börja med två. Så har jag tre. Vad blir det? Sjättedelar. Och ser jag nu att jag kan även multiplicera 3 med 3 och även 6 med 3. Och där blir en halv. Men om man är duktig redan från första början att se direkt, eller kanske inte duktig, om man har lärt sig och se direkt att 6 går i 12, så jag kan dividera det direkt med 6. Och det här också med 6.
så blir det en halv också. Men det är inget fel att börja från det enklaste och sen göra tills ni kommer till enklaste. Det här är det jag har gått och jag gick tillbaka dit. Så heter det en förlängning. Men om jag börjar från den här då istället och dit, den heter, förlåt, det var tvärtom. Om jag börjar från den här 6/12-delar och jag ska förenkla den, så använder vi ofta förkortning och dividerar vi. Och så vi dividerar om vi går till förenkling eller förkortning. Vill vi förlänga den, då multiplicerar vi istället. Multiplicerar vi istället, inte dividerar. Och jag hoppas att du har lärt någonting om det här. Nästa gång så går jag igenom. Vi ska jämföra brott istället. Vi ses då.